Warning. Ja, man begrader russisk og tosser og pøkker. Det er en glæde at præsentere for en FN-knykker. Ja. Grannen er hack i hela, påstår at jeg kjent henne sepulter. Jeg vil ju vende, måste göra något åt hon vill se. Far han är proletär, jobbar sent men har inte råd med käk. Så klart jag har mina själar, för drövet är ju grannen vill ju med. Thank you.
Give it up for Mike Alvarez.